Nästa ärende är precis det som vi hörde här i föredragningen före vårt sammanträde, alltså en strategi för utvecklande skola. Och jag har bett vice ordföranden att föredra det ärendet här. Varsågod, Anita. Nu är ju det ganska känt vad det handlar om, men jag kommer dra ärendebeskrivningen för er högt. I arbetet med att förverkliga vår kommuns vision har fyra fokusområden identifierats. Ett av dem är en utvecklande skola. Inom området har ett visionsdokument formulerats vilket beskriver hur skolan i Vårgårda bör vara. Under 2015 och 2016 har måluppfyllelsen i kommunens grundskola försvagats efter att under en längre period förbättrats. Framförallt har en resultatförsvagning skett bland pojkar och bland barn till föräldrar med kort egen utbildningsbakgrund. Mot bakgrund av detta finns det anledning att påskynda arbetet med att formulera en strategi för en utvecklande skola i Vårgårda. Strategin som finns föreslagen har sin grund i visionsarbetet och slår fast inriktningen för arbetet inom skolan de närmaste åren. Strategin är ett övergripande dokument och innehåller inte vilka konkreta åtgärder som görs för att åstadkomma bättre måluppfyllelse. Ett fortsatt arbete på såväl förvaltning som enhetsnivå för att konkretisera den riktning som strategin pekar ut kommer att genomföras. Det är i detta arbete som de konkreta åtgärderna formuleras. I skolans systematiska kvalitetsarbete kommer analyser göras som bildar underlag för de åtgärder som genomförs för att åstadkomma förbättrad måluppfyllelse. Kvalitetsrapporter på såväl enhets- som förvaltningsnivå kommer årligen att utvärdera genomförda åtgärder och ligga till grund för fortsatta åtgärder. Sedan tidigare finns en barn- och elevhälsoplan i kommunen med ett innehåll som delvis motsvarar den föreslagna strategin. Förvaltningens bedömning är att den föreslagna strategin innebär ett tydligare ställningstagande kring de aktuella frågorna och att det skulle kunna innebära en oklarhet om båda dokumenten fortsatte gällde. Förvaltningen gör därför bedömningen att den i ärendet föreslagna strategin med fördel kan ersätta den tidigare elevhälsoplanen. Det har gjorts en jämställdhetsanalys där det sägs att det finns en betydande skillnad mellan flickor och pojkars resultat. Denna skillnad har de senaste åren ökat i Vårgårda både i absoluta tal och i relation till motsvarande siffror i riket. I strategin finns en betoning av skolans kompensatoriska uppdrag för att lyfta fram vikten av arbete för att minska skillnaden mellan flickor och pojkars resultat. Förvaltningens förslag till beslut ligger i att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta strategin för en utvecklande skola och att den tidigare barn- och elevhälsoplanen upphävs. Ärendet har sedan varit ute i utskottet för lärande och omsorg där Thomas Johansson och Åsa Nyström Andersson har redogjort för ärendet. I utskottet för lärande och omsorg så yrkar Åsa Nopadjai på följande tilläggsförslag. Att strategin för en utvecklande skola i Vårgårda godkänns och att strategin ska ses över en gång per mandatperiod. Åsa Nopadjai föreslår också förslag till följande ändring. Att förvaltningen återkommer på kommunstyrelsen den 14 december med förslag på omskrivning av de två sista meningarna i strategin. Där det ska ingå att kommunstyrelsen årligen beslutar om en plan med övergripande åtgärder. Och i utskottet så fortsätter vi här. Så godkänns Åsa Nopadjais tilläggsändrande. Och i kommunstyrelsen så redogörs för ärendet med Åsa Nyström Andersson och Johanna Lundén. Och i kommunstyrelsen så yrkar både Åsa Nopadjai, Christer Forsmark och Helene Persgren på tilläggsyrkande och ändringsyrkande som alla går igenom, så att slutligen har kommunfullmäktige att besluta där kommunstyrelsen föreslår strategin för en utvecklande skola i Vårgårda godkänns med följande tillägg. Under rubriken varje elevs kunskapsutveckling följs, förvaltningen tar inför varje nytt läsår fram en plan med övergripande åtgärder för att öka måluppfyllelse i grundskolan.
Planen presenteras för kommunstyrelsen som även fastställer densamma. Strategin ska även gälla grundsärskolan. Jag tror jag har fått med hela. Ja, då har vi hört föredragningen. Kan vi anse den avklarad? Då lämnar vi ordet fritt. Åsa Mukhopadhyay. Ja, fullmäktige, presidie och åhörare. Med anledning av att vi under flera år har haft förbättrade resultat i skolan och sedan gör vi en liten dykning som är alldeles för stor, så efterfrågar kommunstyrelsen ordentliga handlingsplaner för att lyfta resultatet och även analyser på varför det går som det gör. Och jag vill börja med också säga att jag hyser väldigt stort förtroende för de personer som är i förvaltningsledning för skolan och för skolfrågor. Och man har nu arbetat fram den här strategin. Det är övergripande skrivningar som är väldigt bra och väldigt viktiga. Det känns väldigt rakt på. Kommunstyrelsen stärkte skrivningarna genom att säga att man vill också se en handlingsplan och en plan med mer konkreta åtgärder som man vill ha upp på kommunstyrelsens bord årligen. Och det är inte bara årligen som vi vill följa skolan, utan vi följer även skolan både i utskott och kommunstyrelsen vid fler tillfällen än så. Vi har rapporter, kvalitetsrapporter och andra sätt att följa resultaten i skolan. Och den här strategin går väldigt mycket ut på att förbättra resultaten på lång sikt. Att titta på hela skolgången från förskolan, förskoleklass och ända upp till nian. Vi vill även följa vad gör man i niondeklasserna just nu. Det kommer vi få lyssna på kommunstyrelsen i januari. Vi kommer få lyssna på hur går det i åttan specifikt. Hur går det i sjuan specifikt. Och där handlar det om med kortsiktiga åtgärder för att kunna göra förbättringar, det som man kan göra. Men det allra viktigaste är ju såklart att jobba på lång sikt. Och som vi hörde man säga här förut också, att man tittar på mellanstadiet. Vad händer där? Hur påverkar det resultaten i nian? Och där är det såklart en tyngdpunkt. Min poäng är att kommunstyrelsen är väldigt, väldigt intresserad att följa vad man gör konkret. Och det är hela undermeningen här i vad vi efterfrågar. Man säger på förvaltnings... När man drar om strategin här då innan fullmäktige nu till exempel, så säger man att man kan följa varje elev. Hur det går för varje elev. Och jag har ju sett, och flera av oss har sett, att det finns ju ett gediget analysmaterial bakom den här strategin. Och även om det är ganska övergripande ordalag i strategin, så finns det ju mycket tankar och mycket ord och mycket handling på andra nivåer. Och liksom det står att man kan följa varje elev, så kan man ju också följa varje ämne. Man kan ju också följa varje klassrum. Och man kan ju faktiskt också följa varje lärare. Och det är inget hot. Men jag vill ändå säga det. Liksom man följer varje elev, så kan man ju se och förstå orsaker och samband. Och här gäller det att ha mod också. Att göra förändringar på den nivån som behövs göra förändringar. Och där står vi, politiken. Måste vi stå starkt bakom att man vågar göra de förändringar som behövs för elevens bästa. Tack för mig. Bengt Hilmersson, Centerpartiet, sen Kenneth Max, Moderaterna. Herr ordförande och fullmäktige åhörare. Till att börja med, Thomas förklarar ju detta med strategi och så här. Vi har ju senare här idag strategi och program också på gång. Att strategi är lite mer övergripande, att man börjar jobba med en fråga, att man startar den på något sätt. Och ett program är mer att definiera vem som ska jobba med frågan och var ansvaret ska finnas. Men detta är en strategi, och var ansvaret och så här, än så länge ligger allt på Thomas.
det definierar vi inte i strategin. Jag vill börja med att tillstyrka kommunstyrelsens förslag till beslut. Det här är en bra strategi. Jag tror att det här blir verksamt redskap i vårt arbete att höja skolresultaten. För vi behöver ungdomarna. Vi behöver dem allihop. Vi behöver välutbildade, kunniga ungdomar. De behövs i våra industrier, på kommunen och i massa andra arbeten som finns här i Vårgårda. Det är viktigt. Det är det sätt som vi kan klara samhället här sen. För de är inte så många som vi är, som är födda tidigare. Så vi behöver varenda en utav dem. Det finns ett talesätt som lyder, som vi har jobbat med mycket när jag varit lärare, och det är att det krävs en hel by för att uppfostra ett barn. Så det är inte bara vi i politiken som kan fixa detta. Vi måste ha med oss föräldrarna, vi måste ha alla lärarna och vi måste göra det här tillsammans. Vi måste få en på något sätt att det är bra att skaffa sig en utbildning. Att det är nyttigt för mig och att det kommer ge mig en bra framtid. Det här tankesättet måste finnas i varenda hem och i varenda klassrum. Och det ska vi hjälpas åt med. Så det är en uppmaning till alla som är här inne att gå hem, säg till era unga och så här, att det är faktiskt en nytta med att utbilda sig och bli någonting. Och då menar jag inte bara att man ska gå i skolor heller, utan man ska också lära sig ett yrke eller vad man nu har talang för. Leta upp sin talang. Alla har en talang, den ska baske med utnyttjas och vi ska göra det på bästa sätt. Det skapar självförtroende och det skapar framtidstro och vilja. Och det ska vi göra. Så jag är glad att Thomas gillar att ligga i politikens fokus. Så mitt löfte till dig Thomas, det är att jag tänker baske med sig till att hålla fokus på dig och skolan. Vi försökte lite grann med läsmål, vi har försökt med andra sätt. Men nu ska vi ta ett lite extra fokus här och vi träffas om 2 veckor drygt och diskuterar. Då ska vi ta fram nya och bra mål som vi ska jobba med i kommande budgetar i skolan. Och så vidare. Tack så mycket. Kenneth Max, Moderaterna. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Vi politiker översköljs av statistik och analyser hela tiden. Men de här sakerna som jag tänker ta upp här nu, det har man också kunnat läsa i tidningen. Vårgårda kommun ligger etta i Västsverige när det gäller företagsklimat. Men det är ett antal parametrar i det där. Och vi ligger i topp på många, men några ligger vi sämre på. Och ett är då att våra företag får inte tag i kompetent personal, där de har svarat lite lägre på. En annan sak vi har kunnat få till oss och att vi har också kunnat läsa i tidningen, att det finns en grupp 20-24-åringar som inte arbetar och därigenom bidrar inte till samhället. Däremot är de överrepresenterade i försörjningsstöd, arbetslöshet, droger och brott. Om man då räknar på hur gamla de är och om man tittar när de gick i skolan och man tittar, Thomas visade ju resultaten att de var ju 2008 hade ju väldigt låga resultat i skolan och då kan man dra en parallell till det. Och tittar man då på de här 20-24-åringarna så har de en sak gemensamt, att de saknar gymnasieutbildning. Så jag tycker att detta är, om inte det så, det är en av de viktigaste frågorna vi har framför oss här nu i Vårgårda kommun. Och jag tycker det är ett bra första steg med den här strategin och jag tillstyrker kommunstyrelsens förslag. Ingen mer som har begärt ordet, kan vi då anslå att överlägga när jag flyttar det? Sånt ja. Då har vi gått till beslut och då finns det bara ett beslut och det är kommunstyrelsen som det har tillstyrkt av Kenneth Max och Bengt Hilmersson. Och där står det då att kommunstyrelsen förmärkt att besluta att strategin för en utvecklande skola i Vårgårda godkänns med följande tillägg. Under rubriken varje elevs kunskapsutveckling följs. Förvaltningen tar inför varje nytt läsår fram en plan med övergripande åtgärder för att öka måluppfyllelsen i grundskolan. Planen presenteras för kommunstyrelsen som även fastställer detsamma.
Och slutligen strategin ska även gälla grundsärskolan. Då är det alltså fullmäktiges mening att vi ska besluta enligt förslaget. Ja, klart.